Då ska vi se vilket eller vilka av talen är rationella tal. Och Vi har två tredjedelar. Det är ju ett rationellt tal. Så jag tar och markerar det. Sådär. Sen så är ju talet 52. Det kan jag skriva som 52 delat med 1. Så det här är ju ett rationellt tal. Så då tar jag och markerar det. Sen har vi talet minus 5. Minus 5 det kan ju tänkas som minus 5 endelar. Så det är också ett rationellt tal. Det är ett negativt rationellt tal. Så vi tar och markerar det. Då. Så. Sen tar vi nästa då. 0,5 upphöjt till 2. 0,5 upphöjt till 2. Det är ju detsamma som 0,5 gånger 0,5. Och Det här är ju 0,25. Och 0,25 det är detsamma som en fjärdedel. Så det här talet E är också ett rationellt tal. Sådär. Sen kommer vi till Pi. Pi det är ju ungefär 3,14, 15, 9 och så vidare. Det här, går inte som att skriva, det här går inte att skriva som en kvot av två stycken heltal. Alltså, det här är inte ett rationellt tal. Och likadant kvadratroten ur 7 Går inte heller att skriva som en kvot av två stycken heltal. Så svar då. Svar. Det är A. B, D och E som är rationella tal.